skal hele marken sæsonstart med 14 ubesejrede kampe i træk, noget der ikke er præsteret tidligere. Nu går heller den der femte kamp på søndag, FC Helsingør. Hvordan får man den 15. ubesejrede kamp i træk? Men jeg synes vi kigger selvfølgelig på kampen så som vi plejer å gjøre. Forbereder oss på samme sett og gå gjennom motstånden. De har precis skiftet tränare, det kommer säkert göra någonting med sättet de kommer komma till kampen på, så att vi ska vara förberedda på lite forskjellige ting. Men jag syns det ser fint ut. Spelarna har gjort sitt yttersta på de omständigheterna vi har, så att vi ska vara förberedda. Sist vi mötte Helsingør, det endte jo 1-1 derovre i en svær kamp. Hvordan oppfattet du den kamp? Men jag syns vi fick inte riktigt satt gameplan på rätt sätt. Syns inte vi kom ut i första halvlek och så speciellt varken på ett strukturellt eller individuellt plan on top of the game. Lite sådär. Så att det var någonting vi kikar in och jag syns att andra halvlek är bättre, så får vi en situation där vi är på en målspark som så följer vis för andra kampbilden lite grann, men vi trycker på. De har möjligheter att vinna den kampen och vi lika så med ett eller två frilöpare i slutändan. Så att det var en kamp som var inte speciellt god. Inte på samma sätt så som vi önskar oss ut. Ingen vidare kontroll på det hela. Så att, det är saker vi kan ta med oss, men de har också skiftat tränare och det har hänt många ting sedan vi spelade den kampen. Så att, det blir som sagt det blir lite på nytt igen. Och vad vill du så gärna se i den här omgången? Jag syns att vi ska komma ut och försöka utfordra dem på de ytorna vi tror de kommer upp. Vi har följtvis sett de senaste två kamperna här när de har spelat, och så må vi se om det är så de ser ut mot oss också. Men det finns vissa ytor som vi gärna vill åt. Och sen defensivt så samma stabilitet. Jag syns defensivt mot Polen var extremt bra. Både defensivt på en individuell plan och en strukturell plan. Och våra setpiece var väldigt, väldigt starka, och så skulle vi höja nivån i vårt offensiva spel lite grann och skapa lite mer på som jeg sagde, så var det jo en ligastart med 14 ubesejrede kampe. Udover det, så de seneste 5 Nordic Bet-ligakampe endte med en sejr. Hvad er det, der fungerer i spillet, som du ser det? Stor ros til spillerne. De gør sit absolut yttersta med det, vi kommer at jobbe med. Så vi skifter dem hit og står heller på en bana som de bare studsar, og det blåser av sig. Så de er ekstremt starke i sin mentalitet som grupp. Jeg synes, de har kommet ihop på et veldig fint sätt. De kliver upp varje morgon och kommer ut på träningsplan med full blås, och sen så syns jag vi som håller som klubb har funnit många olika sätt att vinna fotbollskampen på, vilket är väldigt viktigt. Med skiftar så följer vi vädret och banorna och allting där till. Så det blir speciella kamper, det ska man också finna en lösning på och vinna dem. Så att spelarna ska ha väldigt stor blås och